8 stycken finalister som ska tävla 5 februari. Och det handlar ju om att förbereda sig, förbereda sig, förbereda sig. Och bakom det här jobbet som de här har gjort så har det legat ofta väldigt, väldigt många timmar. Det är ju väldigt svårt att ta sig ena på toppen i den här tävlingen. Det är många som vill vinna. Man har ett försök på sig.